Scrive olikhet symboler de ålders intervall ex domman for ta körkort för bil. I Sverige i alla fall har vi x är större eller lika med 18. Jag skulle kunna. Det finns ett förslag att man får inte köra bil tills man är när man är 70. Så jag skulle kunna säga så här. X ska vara mindre eller större än 18. Nej, x är större eller lika med 18 eller mindre eller lika med 70. Alltså mellan dem bara. Det finns förslag. Därför att före 18 så är man inte mogen. Efter 70 så är man lite skakig om händerna. Så. Och enligt forskningen det finns många som visar att antalet olyckor är de som är yngre. Och är de som är yngre än 18 och yngre än äldre än 70. Så är det. Men i eran bok så skriver de på det här sättet. Så tar vi B istället. B. Så är det. Inte förhandla på systembolaget. När är det? Är det också 18? 20 tror jag. Ja. Så är det. Det får du inte handla när du är mindre än 20. När du är 20 så får du handla. Okej. C. 18-åring så är man x är större eller lika med 13 eller mindre är lika med 19. Eller kanske inte mindre än 19, kanske 20 större också, precis. Mm. Ja, just det, du kan vara mer än 19. Men det är fortfarande 18-åring. Mindre än 19. En 20 blir det. Så